PG Tält heter jag, är från Eksjö, Sverige. Och jag har då tagit med mig min Buick i vita, en 1946 års modell. En Roadmaster CX, den är tillverkad i 11 exemplar. Och hittade bilen i Argentina som ett rostigt vrak. Tog mig 6 år att bygga färdig bilen. Det mesta är customiserat på bilen och det mesta av jobbet har jag gjort själv då. Det är sjätte året jag är ute nu. Jag har kört 6,500 mil med bilen sedan jag var färdig med den. Och ja, fortfarande så är den gångbar på utställningar, så det är kul.